Ѓорѓиевски som skorar till 8-8 och ja, synd går så långt då. Ja, men det synd där som vi tar sig om i förra laget att han ska helst inte få bollen av sig för vänt till han viskade här och någonting. Nu släpper han för fisk vill jag skål som nog är så vojkar vänstra boll, men han räkar han fullt och så alltid han räkar av bojen av en och så tjera trobar till Bjärsta. Så jag har blivit en lysen för passiver och han färre funnit att plats i mitten här. Och är två som hoppas på finna och så kommer han nu i boll.